Biologisk mognad kan definieras som övergången från barn till vuxen, kan man säga. En viktig milstolpe i den här mognadsprocessen, det är den så kallade tillväxtspurten. Och som ni kan se på figuren här så skiljer sig tillväxtspurten lite grann mellan tjejer och killar. Tjejer kommer in i tillväxtspurten ungefär 2 år tidigare än killar. Och piken i den här tillväxtspurten är vid ungefär 12 års ålder på tjejsidan och strax innan 14 års ålder på pojksidan. Det som är väldigt viktigt att poängtera här, det är att det är väldigt stora individuella variationer i den här tillväxtspurten. Det kan skilja så mycket som upp till 5 år i biologisk ålder mellan ungdomar i er verksamhet som alla är födda på samma år. Och det här får ju en ganska stor effekt på prestationsförmågan då temporärt under puberteten, och det finns en fördel av att vara tidigt mogen när det gäller kroppsstorlek, styrka, fysik, snabbhet och kanske förmågan då att skydda pucken eller vinna dueller på ishockeyrinken. Det som är viktigt att tänka på, det är ju att den här effekten är tillfällig under puberteten. Alla blir vi fullvuxna och fullmogna så småningom, och de här skillnaderna jämnar då ut sig. Men det här innebär ju en stor utmaning för dig som ungdomstränare att hantera då de här växande individerna, och att det kan vara så stora individuella skillnader i de här åren som det är. Så det är viktigt då att tänka på att ha en verksamhet och träningar där alla kan få känna att de lyckas och att träningen är anpassad utifrån med biologisk mognad som en faktor att då verkligen ta hänsyn till, oavsett om man är sen, tidig eller medel i sin mognadsgrad.